Hej, här kommer en video till som handlar om Student Matrix. I den här videon ska vi kolla på hur vi kan skicka mail till elever och få de mailen anpassade lite grann för varje elev så att det står lite olika saker i dem. Det är en ganska rättfram process att göra det här och det stora svåra är egentligen att hitta det här som heter Create New Mail Template, e-mail template, i en av menyerna här. Om du klickar på den så händer det lite saker och sen så blir resten mer eller mindre självförklarande. Okej, först så får vi fråga vad ska nya mailmallen heta. Den här får heta efter diagnos 1. För jag skickar mail efter diagnos 1 kanske. Så, okej. Då skapas det ett dokument som används som mall i bakgrunden här. Och sen så får vi upp lite text och grejer. Och en länk till att kolla på den här mallen. Och här finns det ett exempelmeddelande som man kan använda. Och det förklarar mer eller mindre sig själv om du läser det här. Men det finns såna här grejer där det står kolumn 2 till exempel. Eller kolumn 6 på det här viset. De grejerna kommer bytas ut mot det som står i det här fallet då, kolumn 2. I din elevlista. Här är elevlistan. Kolumn 1, kolumn 2. Så här kommer det stå ett namn då. Hej, Aysan. Och sen så kan du då anpassa saker som du vill. Här kan vi då skriva. Hej. Nu har jag gått igenom diagnoserna som ni skrev. Som du skrev. Diagnosen är bättre då. Diagnosen som du skrev förra veckan. Och uppdaterat i din matris. Du har visat att du hanterar. Och sen så kan vi då kolla. Här kan vi lägga in fler grejer. Om jag vill säga hur många gröna rutor som Aysan har fått. Eller som eleven har fått. För det här kommer att göras en gång för varje elev. Så har vi här, det här är kolumn 8 om jag inte räknar fel. Får man gärna kontrollräkna. Kan vi skriva så här. Du hanterar kolumn 8 av de 5 områden som jag testade. Du hittar din matris på, och sen så tar vi här kolumn 6, råkar jag veta att det är. Allt det här tar vi bort. Det finns också lite kommentarer i ditt feedback-dokument som finns här. Vad är det? Det är 7 då. Kolumn 7. Så. Vänlig hälsning och hej och ha. Det kan vi ta bort. Så. Vänlig hälsning. Så. Om jag nu skulle skicka ut det här. Det kommer jag inte göra. Men då väljer jag här. Send email to students. Och så går det här ut. Ett mail för varje elev. Och innehållet i mailet blir då anpassat för varje elev. Det finns än så länge ingen funktion för att skicka ett testmail till sin egen adress. Det är någonting jag ska lägga till. Det är rätt bra att ha. Men tills vidare så kan du göra så här. Att man skriver johan.falk@rudbeck.se som den första mailadressen. Så tar vi bort alla de här ettorna. Så skickar man bara mail till till en person. Och det blir min adress. Sen när man har gjort det och kollat att det ser bra ut så kan man ju ångra de här sakerna. Och sen kan vi skicka till alla. Och det är inte bara de första kolumnerna, de som finns här ifyllda redan som du kan använda, utan du kan också lägga till en ny kolumn här som är så här, saker att öva på, bråkräkning till exempel. Så kan vi vara 11, vad är det för bokstav? Om det här är 8, då är det 9, 10, 11, 12. Så kan man skriva, du behöver träna på kolumn, vad sa jag? Ja, 12 eller någonting. Spelar mindre roll. Du kommer ihåg kolumn-12. Så.
Och så dyker det upp i elevens mejl. Ganska fiffigt. Det var det. Så fungerar mejl. Det är inte svårare än så. Den här mallen som du gör i ordning, den dyker upp som ett Google-dokument i den här mappen som du har för klassen. Ska vi se. Efter. Alltså att den här inte uppdaterar själv gör mig lite irriterad. Man får ladda om sidan, men den ska finnas här i alla fall. Efter diagnos 1. Där har vi den. Så man kan hitta det efteråt om man skulle vilja det. Det var det. Nästa gång du vill skicka ut mail så skapar du en ny mailmall. Eller du kan redigera den du har också om du vill det. Och det är det. Hoppas det blir användbart. Det här är en faktiskt sak som jag tycker är jätteanvändbar. Det kan vara bra att veta att det här som du skriver blir bara i ren text. Gör formatering eller försöker lägga in bilder eller sånt där så funkar inte det. Det blir bara texten som tas till ett mail och skickas ut till dina elever. Avsändaradressen är det Google-konto du har, den mailadress på Google som du har när du använder matrisen. Och det är det. Vi ses. Hej då!